Har du någonsin tänkt på att en antirasistisk demonstration är ungefär som ett hyperreligiöst evangeliskt möte i kyrkan? Alla bara står upp helt saliga som uppschackade zombies och vrålar i kör. Halleluja! Halleluja! Oh yeah, come on, let's get this thing going. Come on everybody, just put your hands together like that. If it blows our little minds, let them be blown. Father, we want all of what you have. All of what you have. We thank you. Hallelujah. Hallelujah.